så kommer inte du att höras, Mats och Pablo höras just nu. Tjenare Loda! Nej. Jag sa tjena. Nej men tjena, men goddagens! Ja, vi har ju haft en fantastisk stund här med er just nu kan jag säga. Och jäklar vad bra det har gått. Berätta, hur känns det nu? Ja, det känns magiskt. Det har varit, vi har siktat på 10 hela året. Vi kanske hade lite fel approach. För att vinna turneringar betyder inte så mycket i det stora hela. Någon gång sådär. Men jag vet inte vad man ska säga. Det är så sjukt mycket jobb och frustration. Och alltså tidigare känns som att det har varit mycket små saker. Alltså även när det gäller oss själva som har hindrat oss från att komma längre liksom. Kunna secura invite, så att det känns som att inte bara att kvala för 10, men jag tror att det har gjort väldigt mycket för vårt lag. Ja, för jag var inne på när vi har snackat någon gång sådär att ni har det ganska bra i laget nu. Hur mycket har det påverkat resultaten, tror du själv? Jag tänker på ett personligt plan, visst har ni det bra på men hur tänker du då? Alltså nu ser vi har det bra nu. Eller menar du sen vi börjar spela tillsammans igen? Ja, eller vad? precis, exakt. Jag menar inte att ni har haft så dåligt jämt förut. Jag menar att ni har haft en god stämning och sådär som man har bevittnat på andra events. Spelar det stor roll för dig och ert lag? Ja, alltså jag skulle... Det är ju därför vi spelar ihop igen, skulle jag säga. Om det var några andra än de här 4 boysen så hade vi säkerligen gett upp någon gång på vägen. Så att det... vad ska jag säga? Det är de här 4 jag vill åka till 10 med liksom. Det finns ingen annan. Det är de här 4 jag vill vinna 10 med igen. Och det är något speciellt med det, tycker jag. Sen så det enda negativa är att man kan inte riktigt flamea varandra, men du vet, vad kan man göra åt det? Man får bita ihop helt enkelt. Det är en stor grej att kunna flamea folk också. Handen på hjärtat, Loda, om ni inte hade tagit det till varken Wildcard eller TI6, vad tror du att Alliance... Det är en hemsk fråga, men jag tycker att du har så mycket positivt nu, så jag ställer frågan då. Hade det varit en risk att Alliance skulle ge upp? Att Alliance blev... Nej, att Alliance skulle ge upp, inte att det blev något. Blev? Ja, det är klart det finns en chans. Jag skulle säga att vi inte riktigt vågar... Alltså du vet, så här, det finns något farligt att börja planera nästa säsong medan du redan spelar. Ja, såklart. Då känns det som att du någonstans har gett upp. Så att, ja... Men samtidigt, du vet, jag har svårt att tro att vi skulle splittrat upp helt och hållet. I vilket fall. Men det här är helt klart någonting som gör att vi kan njuta av att fortsätta spela med varandra en tid till liksom. Och sen så siktar vi bara högt på 10. Det är där det ligger. Det är ju faktiskt där. Jag kan berätta också att vi har faktiskt varit över 4000 tittare på svenska streamen under matchen som vi har spelat. Det har varit helt fenomenalt faktiskt. Ja, men det är kul att höra. Ja, få en shoutout till alla svenska fans. Då vi verkligen uppskattar att ni har er egen lilla community här som stöttar oss. Och vi smygkollar på Dre ibland faktiskt. Det är Dre-kanalen och inte någon engelsk, så ni betyder mycket för oss. Jag älskar dig, Loda. Alltså. Du får till det ibland. Det får du definitivt. Jag ska ju säga det i alla fall att vårt målsättning är att komma med er till TI6 och kolla. Men vad tror du om du tänker europeiska kvalet jämfört med de andra kvalen? Alltså, nej, ta det lugnt. Jag ska inte få det att flamea någonting. Jag undrar Amerika qualifying är den bästa. Det är så svårt att komma... nej men seriöst, alltså jag ska flamea någon. Jo, men det är inte det jag vill komma till. Det är så här, men jag ska flamea lite alltså. Det är så här, de 3 topplagen i Amerika är exakt lika bra som alla lag i Europa. Kanske till och med bättre i vissa fall, vem vet? Det kan jag inte svara på. Men det är lite tråkigt att spela ett kval till en sån här stor turnering. Och man ser att USA har 3 slots, en av dem är wildcard. De har 7 lag. Ja. Och 4 av dem är inte så kända. Sen så lyckades ju de ta en match här och dit liksom. Så att det är bara problematiskt att Europa känns verkligen
helt galen. Ja, för det var det, jag vill fortsätta på den frågan. Jag vill liksom, i och med att ni har slagit Escape nu, ni har spelat mot Virtus Pro, ni har spelat mot Secret. Alltså hur bra tror du de lagen är om man flyttar in dem till TI6? Känner ni att de här vinsterna ni har med er nu, det är liksom värt någonting? Alltså, värt någonting. Ja, men Ja, bortsett från en plats, men förstår du vad jag menar? Alltså men nivån. alltså, jag tror att jag tycker nog att OG och Liquid och kanske Newbie är bättre som det ser ut just nu. Men när det gäller resten så tycker jag nog inte riktigt det är så stor skillnad. Jag kan nog ha glömt bort MVP är väldigt starka och så vidare, men jag tror helt klart att det har gett oss väldigt mycket. Jag tror aldrig att vårt största motstånd är motståndarna, utan ofta att det är oss själva liksom. Ja, det är ibland vågar vi inte tro på det vi har som gut feeling. Ibland så är vi för exalterade och har tråat ganska mycket matcher på lite hit och dit liksom. Så att jag tror att det har gjort sjukt mycket för oss. Ja, jag tror att vi tjänade på att spela 10 qualifiern och inte få en invite. Alltså du svarar på mina frågor, då har jag inga... Det var exakt det jag skulle säga, för jag har haft en känsla av att ni behövde faktiskt det här kvalet också. Ja, jag tror att vi spelar som bäst när det är sista chansen. Ja. Jag tror att vi har lite svårt att få upp den här riktiga... Alltså det kan jag väl bara tala för mig själv liksom, som en riktig veteran. Att det kan vara svårt ibland att få den här riktiga, alltså som jag säger, det är klart man alltid är taggad och verkligen vill vinna och så vidare, du vet, men det är något nästan omänskligt att man ska ha sånt sjukt fokus på att vinna. Och det krävs väldigt mycket mer än att man bara vill vinna och vinna pengar liksom, eller bara bli känd. Absolut. Speciellt med så många games som ni har i ryggen också. Chatten, de är jättearga på mig för att jag inte frågar om en kommentar på Game 1. Så att, Lora, hade du gett upp någon gång under Game 1? Nej. Det är klart jag inte hade gjort. Är det sant? Ja, nu är det hatten av alltså. Jag är så impad. Jag började räkna på hur många matcher ni hade råd att förlora. Hur kändes det dock att vinna det gamet? Du kan ju inte tro att du skulle vinna det hela tiden i alla fall. Jag skulle säga att jag nog... Vi var typ gladare, eller inte gladare, men du vet... Den matchen, vi var väldigt glada efter att vann matchen, kan jag säga det. Vi jublade riktigt högst och väldigt positivt. ett tips är faktiskt att du kollar på det som det finns ett litet klipp på hur jag reagerar på det, för att det är faktiskt bara andningsljud, men de är ganska trevliga så här när man har vunnit. Du Lora, du ska få fira med dina kamrater, uppskattar såklart alltid att du dyker upp här i streamen. Hade min fru varit vaken så hade jag sagt åt henne att komma och hälsa på det också, ni har ju en speciell relation. Jag får hälsa så gott. Det ska jag absolut göra. Hälsa till grabbarna också, hälsa till Kelly. Jag antar att det kommer några tårar från henne, du kan väl torka en från mig i alla fall. Och sen grattis, stort grattis och tack för att du deltog. Tack så jättemycket. Ha det bra. Ha det bra. Hej.